Vilken dag vid datiden? 1 juli. Ursäkta, men jag tyckte du sa 1 juli. Ja, det var precis det jag sa. Om du vill avbryta kan du säga börja om eller personlig service. Shishkebab. Du kan till exempel säga på torsdag eller den 14. Potatis. Ursäkta, men jag tyckte du sa 6 juli. Så inte alls. Jag sa potatis. Du kan till exempel säga på morgonen, på eftermiddagen eller på kvällen. Oh, svenska kurs. På morgonen, på eftermiddagen, på kvällen. Nej, vad sa du då? På morgonen? Nej, jag hade vetat jag sa, men du får boka en tid liksom. Du kan till exempel säga på morgonen. På morgonen? Oh, vad bra, vad duktig jag var. Fantastiskt. Avbryta. Jag har uppfattat att du vill boka tid. Nej, avbryt. Börja om från början. På morgonen? Nej. Nu. Börja om nu. Säg registreringsnumret det gäller. Registreringsnumret. Säg det gärna genom att bokstavera den, till exempel Adam Bertil Cesar 1, 2, 3. Adam Bertil Cesar 1, 2, 3. Tack. Varsågod. Och så lösenordet, de 4 sista siffrorna i personnumret. 33, 48. Adam Bertil Cesar 1, 2, 3. Adam Bertil Cesar 1, 2, 3. A som är Adam. Ja. Som... Okej. Okay. Mm. Och så får jag... Ta till. Va? Du kan säga det eller trycka in det. 4 siffror. Vadå trycka in? 0820. Ange lösenordet igen. Åh, förhäver du? Ett ögonblick. Ja. Tyvärr, jag måste be dig ange registreringsnumret med hjälp av bokstaveringsalfabetet. Ja. Alltså, allvarligt talat. Vi lär en slut av knark av jobb alltså. För att boka eller ändra en tid behöver jag först registreringsnumret. Men vad fan! Ursäkta? Åh oh, fy fan. Åh, oh, vad bra. Urban, jag... Tyvärr, jag har svårt att uppfatta vad du säger. Mm. Du kan... Va? Jag har uppfattat... Jag har inte uppfattat skit. Jag vill bara boka en tid. Jag vill bilbesikta bilen. Du kan till exempel säga på morgonen. Fiskebab. Nej, det var helt kört. Avbryt. Tyvärr, jag har svårt att uppfatta vad du säger. Vänta, jo, du förstår att du får avbryta den tiden och skaffa ny tid för att besikta bilen. Det verkar inte fungera. Avbryt, avbryt, avbryt. Abort, abort. Du kan även boka tid på www.bilprovningen.se. Nej. De sista siffrorna i ditt personnummer. Nej, för helvete satan. Jävla alkoholister. Jag tror att han köper en cykel istället snart. Tyvärr, jag har svårt att uppfatta vad du säger. Nej, men det var väl helt... Vänta kvar, så kopplar jag dig till personlig service. Nej, tack! Varsågod. Nej!